Ja, men titta vad intressant. Hur länge har du haft den här? Den har varit i min mans föräldrahem. Vet du hur gammal den är? Nej. Lisa? Ja. Ja? Vad gissar du? Jag kan inte. Nej. Den är 24 år, 3 månader och 8 dagar gammal. Mm. Här kan du se hur den har kunnat bli så fantastiskt gammal. Tack vare E211, E202, kaliumsorbat och en massa andra tillsatser. Oj, vad bra. Då kan jag ge den till mina barnbarn ja, också. Ja, det tycker jag du ska göra. Vill du undvika tillsatser? Läs det finstilta eller välj ärmärkt mat. Som till exempel den här crème fraîchen. Välkommen till City Gross.